Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrem igen. Jag ska gå igenom exponentiella funktioner i matte 2-böckerna. De har olika, vad säger man, rubriker, men det handlar allt om exponentiell funktion. Så till exempel frågar man sig, vad är en exponentiell funktion? Det skulle se ut så här hela tiden, men innan dess. Att jag skriver det, så jag skriver så här. Funktioner som ni har lärt hittills handlar om linjer. Funktion. Linjära funktioner kanske heter den. Och det ser ut så här hela tiden. I är lika med kx plus m. Man kallar linjer det på grund av x har bara ett som exponent. Okay. Sen vi har ju andra grad. Funktioner. Och då ser det ut som det här. I är lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Okay. Så ser du nu att x högsta exponent är 2. I linjära, det högsta är 1. Ett, menar jag. Och sen har vi den här inne då. Exponentiell funktion. Den ser ut så här. Jag skriver på en annan penna. I är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Alltså exponenten är x. Inte 1 eller 2 eller 3. Det är ju x. Och då kan man repetera. Jag är säker att din lärare har sagt det redan. I är det ny värde. C är det gammal värde eller ursprungsvärde, säger vi. Men jag skriver gammal värde. Eller nytt värde kanske. Okej, gammalt värde. Och den A kallas vi förändringsfaktor. Jag skriver FF, förändringsfaktor. Och den här är hela tiden T. Och den där A som vi är lite intresserade av just nu. Om vi säger att om a är lika med 1 till exempel, då är ingen förändring, så a får inte vara 1. Då blir det ingen förändring. Vi vill ju ha, kanske din lärare redan har visat, att exponentiell funktion kan se ut sådär, eller kan se ut sådär. Okej? Då, om det är a är större än 1, då är det växande. Om a är mindre än 1, då är det avtagande. Så man tittar på den här. Så a där är större än 1. Och den här är a är mindre än 1. Okej. Ska vi titta på den här nu då? En uppgift. Mohammed placerar 15 000 kronor på ett sparkonto där räntesatsen är 8%. Wow, det är väldigt hög. Kapitalet i kronor på kontot kan beräknas med formeln I är lika med 15 000 multiplicerat med 1,08 upphöjt till x där x är i tiden, i år. Skriv av och fyll i tabellen, avrunda till hela kronor då. Så kan vi använda mina räknare här. Men det här är ju 15 000. Så jag ska använda miniräknare här. Jag får skriva 15 000 multiplicerat med 1,08 upphöjt till 1 denna gången. Så vi, om ni har inte upphöjt delen med 1, bara att multiplicera med 1,08, det går bra också. Så den här skulle man skriva 15 000 multiplicerat med 1,08 är lika med 16 200. Okej. Okay. Nu ska vi gå tillbaka denna gången upphöjt till 2. Så har vi 17 000. Så den här är
15 000 multiplicerar med 1,08 upphöjt till 2. Så har vi 17 496. Och sen vi tar upphöjt till 3. Så hela kronor skulle vi göra. Så blir det 18 896. Och den fjärde ska vara upphöjt till 4 nu då. Så har vi 20 407. Och allting den här är ju kronor. Som ni ser att den ökar så fort. På grund av den förra årets kapitalet så lägger vi till också. Upprepande heter det ju i matte 1a. Eller matte 1 menade jag, inte A. B också C. Det är upprepande där. Efter hur lång tid har Mohammed cirka 23 000 kronor på kontot? Ni har två sätt att göra. Ni kan fortsätta med den. Så ska vi kunna använda vår miniräknare igen då. Och provar vi 5. Så är det 22 000. Provar vi 6. Så är det 23 803. Så det ska vara 6 år då. Senare så tittar vi i ano då det 6 år. Senare så tittar vi hur man gör det. Utan att titta på eller chansa. Ni kan göra det sen. Okay. Ett sätt att ni kan göra också är att använda miniräknare. Titta. Okej, okay. Så ni ser här nu då. Här är min miniräknare. Jag skulle skriva eller meny först då. Trycka meny där så kommer den här. Och sen exe. Så har jag den där. Man kan skriva 15 000 först va. 15 000. Ja, jag använder något annat. Det klickar för mycket. Multiplicera med 1,08. Upphöjt till 1 om man har 1 eller 6. Där har vi gjort det innan. Okej, exe där. Men det går också att använda grafer på den här miniräknaren. Så man skriver graf där då. Okej. Och så skriver jag där 15 000. Multiplicerar med 1,08. Upphöjt till x istället. Där är det x. Okej. Och sen graf. Exit. Exe menade jag inte exe. Och så får vi här egentligen. Men det visar inte sig. Så zoom. Och sen tar vi auto. Så ser vi där. Så vi ska gå ner där. Så vi ser hur många år är det. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så gör man så här. Gissel. F6 igen då. Och sen vi skulle räkna ju x. Så x-skal är ju. Och sen skriver vi 23 800. Är lika med? Nej. 800 var. X. Så ni ser här. Vi skulle nästan 6 år. Så det har vi svarat 6 år där. Det är ett sätt. Okej? Okay?